Här är en graf som vi ser. Det ska vara rakt, inte sådana vågiga. Jag vet inte vad det har hänt med min scanner. Grafen visar hur Lukas vikt i gram ökade under de första månaderna efter födelsen. Ange och tolka funktionens m-värde. Så ser ni att här är 3000 när han föddes. Lukas. Och 3000, nej, 3500 när han föddes. Så det måste vara det startvärde. Så det är m är lika med 3500. Jag skriver. Så A. M är lika med 3500 gram. Okej. Okay. Ange och tolka funktionens k-värde. Så från benet då. K-värde. Jag skulle ange den. Och så tittar jag att när det har gått 5 månader. När det har gått 5 månader där. Så ser ni att den har ökat. 1, 2, 3, 4. Det är 2000 då. 500. 1000. 1500. Okej. Okay. 2000. Så. 2000 när den har gått 5 månader. Så det måste vara 400 gram per månad. Och då har vi K som är 400. Tolka alltså. Det betyder att 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Det betyder att Lukas ökar 400 gram per månad. Vilken funktion? Ni vet vad det är K och M, så ni kan skriva funktion. Y är lika med 3500 från början plus 400 x, eller varje månad. Vill ni skriva på den ni är vana med, så det är okej också. Så, det är funktionen.